Det här är Nybro och den fjärde kvartsfinalen mellan Nybro Vikings och Brynäs. Hemmalaget är piskade att vinna ikväll för att den här säsongen ska leva vidare för nykomlingen. Brynäs har skaffat sig matchboll i och med tre raka segrar i tre tajta matcher mot nykomlingen och kan alltså bli klart som första semifinallag i Hockeyallsvenska slutspelet den här säsongen vid seger här. Tajta historier har vi haft. Brynäs har vunnit samtliga 3-0 i matcher. Stänger man serien idag eller snor Nybro en match? Vi får se vad som händer. Jobbar. Pucken kommer ut. Bra läge tidigt och 1-0 smakstart. Vilket mål det där är. Kelleher sprickskjuter. Inte ens en minuts spel. Så spräcker nollan. Första målet i slutspelet för amerikanerna. Och borta står för jubla. Så här såg det ut när pucken grävs fram. Det är bra gjort av Tyler Wessel som hittar till målskytten Kelleher. Det är den här transatlantkedjan. Scott Wessel och Kelleher som öppnar upp. Och där är ju ett skyttekungsmål. Ja, bra släppt av Scott. Billings labbar. Han lägger ner passningen hit istället till Kelleher. Nu skjuter Billings. Williamson är där och sen Brynäs-spelare som går omkull framför. Lägger ner puckarna men Brynäs kan lätt hämta och komma på ett nytt ny anfallsvåg. Precis som här. Kelleher skjuter den gången. Det är dramatik överallt i Hockey-Sverige just nu. Kvartsfinalerna i SHL har ju spelats idag också. Och här kommer Brynäs i jakt på ytterligare mål. Larsson prickar 2-0. Och har lagkaptenen gjort sitt första mål i slutspelet också. Ett prickskytte när han hittar bort i hörnet. Och utökad ledning i Liljas arena. Och det är Jordi Benn som står för det här arbetet. Vinner pucken här. Bär fram den och skickar ut den på Larsson som kommer ju perfekt här. Sen är det ingen snack när han hittar sista maskan där borta vid stolpen. Väl placerat. Här kommer Brynäs i en spelvändning. Wessel och så skott på returen. Det är pucken någonstans. Där dimper den ner till slut. För Larsson. Står emot. Bra lirat. Här kommer Rudin. Ja, vad snyggt. Så nära att det blir mål där borta. Så täcker Maren i skottet. Får ont. Ja, nu spelar Brynäs bra. Det är trötta Nybro-spelare runt målet nu. Marinis. Får man iväg något skott här. Torp laddar. I mål! Niklas Torp reducerar. 1-19 kvar. Än finns hopp att hålla säsongen vid liv för Nybro. Man har skapat oreda faktiskt sen man tog ut målvakten. Det var ett lyckat drag. Det här trycket har man inte haft på hela matchen egentligen. Men här får man utdelning när Torp drar till. Han gör sitt fjärde mål för säsongen. Andra i slutspelet. Kolla trafiken. Han ser ju inte ett smack här i Corona. Och det finns fortsatt hopp. Det blir en skarv, men det är ingen som är först utan Nybro-spelarna, utan Bertilsson gör det där skickligt. Lyfter i runden. Kan det komma ett skott här? Samuel Akti, nej. Brynäs löser det och håller undan. Vinner den här matchserien med 4-0 och avancerar som första lag till semifinalspelet i Hockeyallsvenska slutspelet den här säsongen. Nybro, nykomlingen, får vi tacka för underhållningen den här säsongen. Man tar sig till kvartsfinal som nykomling alltså, men här tar det slut på seriesuveränen Brynäs.